Tjena! Otto här igen. Tänkte prata om SmartEye och förväntningarna inför Q2-rapporten. Men innan jag gör det, och för ni som inte vet vem jag är, klicka gärna in på otianalytics.se. Anmäl dig till nyhetsbrevet för att följa mina bevakningar. Det är kostnadsfritt, likväl som detta klipp. Men jag är beroende av frivilligbidrag om du tycker att det här är värdefullt. Sen har jag en premiumnivå för de som verkligen vill gräva djupt i flera av innehaven som jag bevakar, där jag också gör lite extra analyser ibland. Så finns det en betalplan för det. Men nu skulle vi alltså prata om förväntningarna kopplat till SmartEye. Ja, ni som har lyssnat på mina klipp tidigare har ju sett strukturen jag använder av. Det här kommer ju då från Q1-rapporten där jag gick igenom flera frågor som tillväxt, analytiker och marknaden, burn rate som är viktigt att förstå i det här bolaget som nu bränner en kredit fram mot positivt kassaflöde, och då kommer man givas in då på kassan och krediten. Att greppa tid har jag pratat om eftersom det är mycket som handlar om juli 2026 och framtiden. Men vägen dit är väl den som är lite mer svår att säga om, och sen ett börsvärde på det. Jag kommer inte gå igenom alla de här frågorna inför Q2, men jag kommer välja ut några saker och så några nya grejer som jag har observerat som gör att jag har lite frågetecken inför, som jag kommer titta och spana extra efter. Så om vi tittar då på vad jag vill först göra en recap på, då är det här juli 2026. Och för att förstå varför man ska investera i det här när det är regulatoriskt drivet, så behöver man förstå vad som händer i EU framförallt då. Det är nya säkerhetskrav och det finns en tidslinje för de här kopplat till DMS. Och det som sker den 7 juli 2026, det är att alla nya bilar som säljs måste uppfylla kravet på kamerabaserad DMS. Även äldre modeller. Och det här betyder att typgodkännandet för den här tekniken, det skedde redan för ett år sedan då, i juli 2024. Så det betyder att när man designar bilar och typgodkänner dem och ska producera dem, så vet vi redan nu att de bilar som kommer att gå in i produktion och försäljning nu mot det här datumet 2026 kommer att ha tekniken. Och vi vet också att SmartEye har en uppskattad marknadsandel som kommer vara minst 40% enligt egen utsago och analytiker. Och det är det här för min del så är det här en drivande faktor i att vara investerad, eftersom det är regulatoriskt drivet och ganska säkra pengar. Men hur säkra är de? För det är också många som säger att vad är en design win värd? Bolaget har då tagit 365 så kallade design wins, varav 10 är med interior sensing som är nästa steg i det här, där man bevakar hela kupén och inte bara föraren. Och så har man angett ett estimerat värde över bilarnas livslängd. Och det här har vi kunnat följa i många kvartalsrapporter, och hur det också dessutom har ökat över tid eftersom man hela tiden vinner nya affärer, och det ser man i den här grafen här. Så det ser onekligen väldigt bra ut. Och med minst 40% marknadsandel mot juli 2026 och ett kontinuerligt ökat antal design wins, så ser det onekligen bra ut. Men varför drar inte kursen iväg då? Ja, jag fångade ett klipp. Det har varit ett event i USA här för några månader sedan. In Cabin heter det. Och då blev vd Martin Krantz intervjuad här i ett YouTube-klipp som man kan klicka in på. Och så ställer den här personen, de pratar om software defined vehicles, och om att det skulle vara ekvivalent med DMS, det behöver det absolut inte vara. Men svaret ändå för mig blir relevant i kontexten av var bilindustrin befinner sig för stunden. Så här frågar jag då den här hosten för det här programmet: What are some of the biggest industry-wide challenges that we are seeing right now? Och då svarar Martin att vi ser en massa fördröjningar överallt. Du ser tidsplaner som har varit för optimistiska. Vi ser Big Bang approach. Man försöker göra allt på en gång. Och vissa landar i närmare ingenting. And you end up with close to nothing in some cases.
Software defined vehicle is surely here to stay and we will reach the goal in the end. När jag tar på mig min negativa hatt, då känner jag så här att här är ju lite grann en varning för att det här mot juli 2026 och generellt upprampningen går långsamt. Och den som hävdar att men man kan inte ta det ur kontexten i den intervjun, säger någon då, och tänker att det är fortfarande så att det här taktar på, men att det kunde ha varit bättre. Men om man lägger ihop vad bilindustrin befinner sig i den här upprampningen, och vi vet att bilbranschen ställer om. Följer man media och det läggs ner fabriker och man ändrar i modellprogrammen, för man måste ju få ut det som faktiskt det går att sälja. Och då kanske de här 40% marknaden räcker långt, även om det blir en mixförändring i bilparkerna. Men det jag ställer mig frågande till, det är så här: om några projekt uttryckligen inte blir någonting, varför har vi aldrig sett några reviderade värden för estimerade intäkter? Bolaget har ju hållit fast vid de här antalet design wins och i intäkterna som man har då kopplat till de här design wins. Och det är ju baserat på information från biltillverkarna. Så att jag sitter med ett frågetecken. Och mitt frågetecken är: reflekteras verkligen bilbranschens förändringar i de här siffrorna? Och är det kanske så att vi för första gången borde se en revidering? Jag säger också att det behöver inte vara väldigt negativt. Det behöver inte vara så att det här förstör caset inför juli 26 med 40% marknadsandel. Men det skänker ju kredibilitet ifall man har koll på hur 365 design wins i relation till bilbranschens utmaningar reflekteras. Så även om det inte skulle vara reviderade siffror, så skulle jag vilja se att man uttalar sig om det här. Att man säger: hur slår bilbranschens utmaningar på det som ni tidigare har kommunicerat? Och skulle det vara så här, är det helt oförändrat, då är det inte logiskt. Alltså det är mer logiskt att det följer varandra. Att en utmaning i bilindustrin följer med en utmaning hos någon som har 40% marknadsandel. Jag säger återigen inte att det förstör caset. Caset är fortfarande solitt i relation till juli 2026. Men vägen dit är det jag pratar om. Och vad säger Smarteyes uppdragsanalytiker då, Red Eye? Ja, jag har ritat in det i min egen grafik här. De säger då 103,9 miljoner. Och om ni inte ser siffrorna för att de är för små, så kan ni tänka att den här ljusblå stapeln då i relation till tidigare kvartal är hur mycket tillväxt de förväntar sig. Och då ser man ju att den kanske inte är jättestark. Och man ser också här på EBITDA, som är den röda stapeln, att den börjar ju närma sig nollläge. Och då säger Red Eye, de säger alltså 16% upp i Q2, vilket skulle ge då totalt 103,9 miljoner. Och att Automotive ska vara drivkraften bakom det. Och så säger man också att EBITDA skulle ligga runt noll nu, vilket den ju då aldrig har varit. Och då kan vi titta på vad vdn sa i vd-orden i Q1. Och då säger han så här: vår prognos är att vi är precis på gränsen till att nå positiv EBITDA i Q2. Han säger ju alltså inte noll, han säger lite under. Och att vi kommer uppvisa tydligt positiv EBITDA under Q3 i år, drivet av ökade licensintäkter i min Automotive. Så att den här nollan jag tror ju mer att bolaget har rätt här då, att på gränsen till betyder mindre än noll. Och jag tror också att utmaningarna i bilbranschen under Q2 kan ha påverkat det här. Men det är ju fortfarande vilka bilar som går i produktion som är det viktigaste, mer än någonting annat. Men burn rate i det här bolaget är ju också otroligt viktigt. Så vi tittar på vad Kajan hade sagt här om att fatta eld. Det är ju EBITDA i all ära. Den kommer att vara avgörande för också att titta på bolagsvärde och sådär. Men vi måste titta på faktisk burn rate. Vi måste se hur mycket det här bolaget bränner. För de bränner ju de sista 2 kvartalen. Så har man ju, om man tar det operationella kassaflödet plus investeringar i verksamheten, så har man ju bränt då 48 miljoner per kvartal. Och hur hållbart är det långsiktigt? Ja, då kan vi igen titta på vad vd har sagt. Man har då ett kostnadsbesparingsprogram som har börjat bita i Q1 och som kommer nu, när det är fullt implementerat, innebära årliga besparingar på 40 miljoner.
Förhoppningsvis så kan vi då se en besparing på 10 miljoner över ett kvartal i Q2, om det nu är helt implementerat. Så det ser ju bra ut. Och så säger man också att med 131 miljoner i kassa och tillgängliga kreditfaciliteter så har man tillräcklig finansiell flexibilitet givet den starka prognosen för intäktsförbättringar under andra och tredje kvartalet. Och man bedömer inte att ytterligare kostnadsbesparingar kommer att behövas. Räknar jag lite på det här så skulle jag då säga att kassa, kanske det låg 9 miljoner någonting och sen hade man nyttjat en kredit på det. Att i Q2 så borde vi ligga då minus 80. Och då skulle vi ha kanske 50-60 miljoner kvar att nyttja den här kreditfaciliteten. Eftersom delar av det här är kassa på bank. Och det skulle betyda att man kanske skulle klara sig ytterligare 2 kvartal och då behöver affären vid årsskiftet göra break-even ur ett kassaflödesperspektiv. Det här är ju verkligen någonting att hålla ögonen på inför rapporten. Så att, ja, jag säger så här, det är några frågetecken i det här. Det finns några saker som är väldigt givna, det är juli 2026. Det är att man har en stark marknadsandel. Osäkerhetsfaktorer är hur bilbranschens omställning, för man säljer andra. Du går in i en bilhall idag mot en bilhall för en stund sedan, så står det andra bilar där i nybilsbranschen. Så det är en portföljmix som förändras. Och frågan är hur den reflekteras då på SmartEye. Redeye har satt sin förväntan. Jag räknar lite grann på kassakrediten. Och det blir väldigt spännande att se hur det här landar. Och det är väl min summering av förväntansbild. Att jag skulle vilja se lite mer kontext kring hur man är påverkad av bilbranschen i stort. Och jag skulle gärna vilja se att vi får en bekräftelse på det man har sagt tidigare. Ja, jag vill säga någonting om börsvärde också. Jag använder ju mina bubbeldiagram. Och då ritar jag in rörelseresultatet över tid i relation till börsvärde. Och bolag då som har negativt rörelseresultat, de åker ju som en jojo här upp och ner beroende på goda och dåliga nyheter. Och här jag kallar det för hypezonen, och jag tycker man ska vara väldigt försiktig i bolag med sina investeringar i bolag som har långt kvar till positivt kassaflöde. Nu börjar vi ju närma oss här, nu tittar jag på EBITDA som förväntas då ligga nära 0 i Q3 och betydligt positivt i Q4, så vi är nära nollan för helåret. Och då brukar normalt stabilisera sig lite mer i ett värderingsperspektiv. Och så ska vi då flytta oss höger i den här grafen, och vilket vi redan gör. Så att man kan titta på de riktkurser som ligger. Redeye och Carnegie tror ju på det här på lite längre sikt, likväl som jag. Men återigen, frågan är om den här rapporten är den sista volatila impacten innan vi ser en stabilare situation som rampar upp mot juli 2026. Det ska bli väldigt spännande att se. Nu har ju värderingen legat lite mer modest om man jämför mot förra sommaren, då det drog iväg ordentligt för att sen mattas av igen. Inte konstigt tycker jag, och återigen, en försiktighetsprincip kan man ha i de här typen av bolag innan det tar fart på allvar. Och det är det vi ska hålla utkik för nu då. Ja, och det konkluderar SmartEye för idag. Gillar du mina analyser? Bidra gärna med en liten swish, för det här gör jag helt utan att det kostar dig någonting. Och uppskattar du arbetet så får du gärna vara med och betala mina driftskostnader, tid och engagemang för fortsatt engagemang. Men i övrigt, stort tack för att du lyssnade och vi ses snart.